Kapitalister bedriver rovdrift på svensk äldreomsorg. Eller är de privata välfärdsleverantörerna bara syndabockar för att dölja en större systemisk krissituation? Meningarna går isär, som debet och kredit. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Coronapandemin har avslöjat betydande svagheter inom den svenska äldreomsorgen. Beror detta på att privata företag sätter vinst före kvalitet? Eller finns det större underliggande problem? Och vad blir egentligen konsekvenserna av att inga politiker vill prata om frågan på allvar? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Det är bara tack vare ert generösa stöd som jag kan fortsätta producera aktuella videokrönikor varenda vecka. Så ett stort tack till er som bidrar. Är du ny här på kanalen så kan du med fördel prenumerera någonstans här nedanför. Se till att klicka på den där fjöntiga klockikonen och prenumerera på mitt veckobrev. Så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer. Vilket jag gör med solidarisk pliktkänsla varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om omsorg, omkostnader och omskrivningar. Häng med! De gamla grekerna lär ha sagt att man kan bedöma ett folk utifrån hur de behandlar sina gamla. I antikens Grekland betraktades avkommans plikt att sörja för sina föräldrars välstånd som helig, och det förelåg stränga straff för den som brast i detta ansvar. I Delphi fängslades de som försummade sina föräldrar och i Aten berövades de sina medborgerliga rättigheter. I antikens Grekland fanns ingen statlig åldringsvård. Tvärtom hade sannolikt en sådan institution uppfattats som djupt omoralisk och oempatisk. Emils mamma skickade Emil till fattigstugan. Den moderna välfärdsstaten vilar istället på kollektivisering av det sociala ansvaret, där varje medborgare beskattas för att kunna överlåta ansvaret för allt från barnpassning till åldringsvård till socialstaten. Detta ekonomistiska förhållande till det sociala ansvaret motiveras som en jämlikhetsfråga. Varför ska de äldres välfärd vara beroende av familjens välstånd? Men också som en frihetsfråga. Varför ska medborgarna vara beroende av varandras välvilja? Den svenska kulturens övergripande övertygelse är att tryggheten bäst garanteras av en stark och opersonlig statsmakt, eftersom denna förutsätts vara mindre nyckfull än vad individer är och för att den förmodas inte försätta individen i ofrivilliga beroendeförhållanden. I'll do anything you say. Anything! Kort sagt uppfattar svensken den stora staten som garanten för den individuella autonomin och beskattningen som priset vi betalar för detta. Denna statsindividualism vilar på förtroendet att den medborgare som accepterar att ekonomiskt underkasta sig statsmakten i det stora i utbyte erhåller trygghet och frihet i det lilla. Men hur reagerar det svenska samhället när denna överenskommelse på allt fler områden inte längre upplevs hedras? Covid-pandemin medförde under våren mycket högre relativa dödstal i Sverige än hos våra nordiska grannländer, där i synnerhet äldreomsorgen drabbades mycket hårt. Ni har ju upprepat gång på gång, det är de äldre som ska värnas. Var ni medvetna om hur illa rustad äldreomsorgen var? Den statsindividualistiska svenska ordningen måste i en generande krissituation av denna typ försvara medborgarnas förtroende, vilket man gör genom att upprätta en extern syndabock. I detta fall i form av privata företag inom äldrevården. Skattefinansierade public service var först ut och angrep under en dryg månad ett privat äldreboende i Solna genom att skildra verksamheten som att den prioriterat höga vinster före de boendes säkerhet. För Bergsund ägs liksom Berga av koncernen Ansvar och omsorg
Och nu vittnar flera ur personalen om kraftiga brister även här. Ansvar och omsorg har runt 10 äldreboenden i Stockholmsområdet och Kommunal har fått information om brister på flera av boendena. Jag tycker att det är jättesvårt att veta hur en arbetsledning kan fortsätta vidhålla att det inte skulle vara på det här viset när deras personal vittnar både till media och Kommunal om att det ser ut på ett annat sätt. SVT hävdade att sammanlagt 50 av koncernens boende hade dött av covid. Men trots att företagets vd 9 timmar innan inslaget sändes ville korrigera siffran till de 23 som faktiskt hade avlidit, påstod SVT i inslaget att företaget valt att inte kommentera antalet döda. Efter att Arbetsmiljöverket helt hade friat bolaget från dessa anklagelser gjordes ingen medial uppföljning. Public Service angrepp på detta företag i synnerhet och privata äldreboenden i allmänhet fortsatte under 2 månaders tid och följdes slutligen upp av utrikesminister Ann Linde i den nu ökända intervjun hon gjorde med Deutsche Welle den 17 juni. With such a high death toll, how can you say that your strategy is working? What we have not managed to do is to keep the virus out of the elderly care center. In Sweden, many elderly care home is privately owned. The state had to go in and take a lot of decision when we saw what was happening in the locally run and mostly privately run elderly care homes. Anklagelserna mot de privata verksamheterna saknar stöd. I det hårt drabbade Stockholm visade de privata äldreboendena sammantaget något lägre dödstal än de kommunala, och i Göteborg drabbades bara 44% av de privata boendena jämfört med de kommunalas 65%. Även när Radio Uppland den 14 juni granskade situationen på äldreboenden fann man att de kommunala boendena hade högre dödstal än de privata. I debatten så har flera röster lyft privatiseringen av äldreomsorgen som en förklaring till att Sverige har så många dödsfall jämfört med de andra nordiska länderna. Men P4 Upplands kartläggning i länet ger inget stöd för att privata boenden skulle vara värre drabbade av corona. Tvärtom så är andelen avlidna per boendeplats något högre på de kommunala boendena i länet. Faktum är att de privata boendena var först med att införa besöksförbud och nya hälsorutiner för varje arbetsplats, och de gick längre, både i sina ansträngningar till att förhindra smittspridning och i sina försök att anskaffa skyddsutrustning än motsvarande kommunala verksamheter. Om lärdomar ska dras av vårens coronadödsfall är det att Sverige snarast borde öka andelen privata äldreboenden i samhället, inte minska dem. Så varför utkämpas ändå denna strid om den statsindividualistiska välfärdens utformning? De västerländska välfärdssystemen är i systemisk kris. Nationalekonomen William Baumol's forskning visar entydigt att tjänsteyrken kommer att utgöra en allt större del av de västerländska välfärdsländernas BNP. Detta beror på att tjänsteproduktion, alltså allt från att bereda en latte macchiato till att vårda en cancerpatient, inte kan effektiviseras på samma sätt som tillverkningsindustrin. Detta, parat med det faktum att befolkningen lever allt längre och ställer allt högre krav på de tjänster de utnyttjar, gör att behovet av bland annat äldrevård skjuter i höjden. Enligt en analys Finansdepartementet gjorde 2019 behöver det i Sverige byggas 560 nya äldreboenden fram till 2026. För att sätta detta i perspektiv så innebär det alltså att de måste öppna ett nytt äldreboende var 4:e dag i 6 års tid. Samtidigt behöver ungefär 80 000 nya vårdgivare anställas. Och behovet kommer att fortsätta öka. Antalet personer över 85 år beräknas fördubblas de kommande 30 åren, med en äldrekvotsutveckling från dagens 17% till 23% år 2050. Finansieringsgapet, alltså skillnaden mellan den utgiftsnivå man kan ha i kommuner och landsting med dagens skattesats och utgiftsnivån som krävs för att bibehålla 2019 års standard, uppgår enligt denna analys till cirka 90 miljarder kronor år 2026. Det saknas alltså 90 miljarder kronor för att kunna upprätthålla dagens vårdstandard år 2026. Och utvecklingen fortsätter att skena.
Beräkningar från bland andra expertgruppen för studier i offentlig ekonomi visar att det är omöjligt att höja kommunalskatten till de 42-55% som skulle krävas för att täcka dessa kostnader, eftersom en radikal skattehöjning av denna typ skulle försämra ekonomin till den grad där skatteintäkterna skulle minska istället för att öka. Enligt SKRs framtidsprognoser behövs ett skattetryck på över 60% av BNP bara för att behålla dagens vårdkvalitet. Finansdepartementets långtidsutredningar, både den från 2008 under en borgerlig regering såväl som den från 2015, vilken gjordes under en S-ledd regering, fastslår båda att skattehöjningar inte är en långsiktig lösning på välfärdens finansiering. Det är fullständigt omöjligt att kunna möta efterfrågan på välfärdstjänster utan privata alternativ. Varför väljer då vänstern konsekvent att angripa privata initiativ, även om det riskerar att kosta människoliv? Trots att äldreomsorgen lider av systemfel, att beskattning aldrig kommer att kunna möta framtidens välfärdsbehov och att forskningen entydigt visar att en högre andel privata tjänsteleverantörer måste bidra för att kunna lösa denna situation, förblir prioriteringen bland samtliga etablerade politiska partier istället att allokera mer skatteresurser till äldreomsorgen. Har din regering och tidigare regeringar satsat tillräckligt med pengar som är vikta för äldreomsorgen? Jag tror inte att någon idag kan säga att vi har satsat tillräckligt, men vi har satsat mycket resurser, vi har satsat allt mer resurser. Anledningen till detta är lika delar ideologi och opportunism. För frågan om välfärdens kris är nämligen politiskt otacksam att diskutera, och den politiker som öppet erkänner att den rådande välfärdsmodellen sedan länge slutat fungera och att medborgarna inte längre kan förvänta sig välfärd av samma omfattning och kvalitet som förr, begår i princip politiskt självmord. Samtidigt är det lätt att framställa sig själv som den solidariska välfärdens riddare genom att posera med strukturellt betydelselösa satsningar på välfärden. En sjujäkla satsning på välfärden. Vilket i princip är som att göra ett stort nummer av att man har gett alla passagerarna på Titanic varsin Wettex-trasa för att moppa upp vattnet med. När välfärdsskeppet ändå envist fortsätter att sjunka skyller man ifrån sig med de privata tjänsteleverantörerna som syndabockar. De påstås ta ut övervinster, prioritera vinster vid kvalitet och för att dränera välfärden på resurser. Och medan den sjunkande skutans allt mer katastrofala situation skylls på Titanics hårt arbetande matroser och serveringspersonal, går den breda medelklassen vidare och skaffar sig omsorg på egen hand. I en process som gradvis sänker benägenheten att vilja betala skatt för välfärden alls. För det enda sättet att möta medborgarnas efterfrågan på till exempel äldrevård är genom ökade inslag av egenfinansiering, kanske genom ett skattefinansierat basbelopp eller kommunalt upphandlade kollektiva välfärdsförsäkringar, vilka sedan kan kompletteras genom individuellt välfärdssparande och privata investeringar. De som talar sig varma för den svenska modellen, för den svenska välfärden och för det svenska folkhemmet gör klokt i att stävja denna utveckling genom ekonomiskt verklighetsförankrade reformer av välfärdssystemen snarare än genom att ägna sig åt en kombination av ideologisk kosmetika och bortförklaringar. This is called Crimson Sky. What do you think? För valet står ytterst inte mellan en nostalgisk återgång till 1960-talets folkhemideal eller en iskall kapitalistisk dystopi, utan mellan en modern fungerande välfärd eller ingen gemensam välfärd alls. Och i de gamla grekernas ögon hade en sådan utveckling förpassat vår moderna civilisation från opersonlig och kallhamrad till direkt barbarisk. Tycker du att det är bättre med pragmatiska och verklighetsförankrade lösningar än med ideologiskt renläriga fantasier? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten? Har du egna erfarenheter av de svenska välfärdssystemens erosion? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation.
Kom ihåg att alltid vara artig, även mot dina meningsmotståndare. Jag tolererar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson. Och vad min egen ålderdom anbelangar hoppas jag på det bästa, men jag förbereder mig på det värsta. So we're stuffing you into an old folks home. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.